Atilla, tack. Nej, det var ju bra. Och jobba fri, jobba fri. Bra. Yeah.
golpe a 0-0. Det er tredje gang, det går mellem benene på ham. No, no, no,
under 50. Hey, Vincent. Joaquista, the president of the Motor Panel and the Secretary of the Nej, det er jo kuligt, at jeg skriver det. Herregud. Andy, en gång, låt inte så glad. Det var Mjolberg. Det var skoja. Jo. Lars är mjuk. Är du hon? Ja, det var det. Ja, det var mjuk. Vi nämner.